Juseks bidrag till samhällsutvecklingen har, tror jag, varit ganska stort under åren. Vi har nog har alltid haft en profil att vara seriös medpart snarare än motpart till gentemot arbetsgivarorganisationerna. Och jag tror också att vi har kommit med väldigt mycket konstruktiva förslag på olika sätt. Jag tycker också det att vi har ju fått när det gäller medlemmarnas löner och lönebildningen, som är en väldigt viktig och central del av Juseks verksamhet, så är det att vi har fått en verksamhetsbaserad eller verksamhetsinriktad lönebildning. Till skillnad från om vi går tillbaka och tittar hur det var på 70-talet till exempel, när man hade en politiserad central lönebildning.